Får vi presentera Sveriges bästa narkotikasökhund? Springer Spanien Sack från Skåne i 3 år och har tillsammans med sin förare Niklas Delin medverkat till 135 beslag av narkotika i Öresundsregionen. Han ger aldrig upp, han jobbar alltid. Det är väl jag som storknar först innan Sack storknar kanske. Men och så är han väldigt bytes, han vill verkligen hitta. Han ställer alltid upp och han är nu en riktigt bra kollega att ha med sig. Det är inte så bra för de som vill smuggla, men det är bra för oss i alla fall. Sack är tränad på att hitta alla sorters narkotika och dessutom vapen. Tidigare i år markerade han till exempel vid en gasoltub som visade sig innehålla 5 kilo kokain. Vi jobbar i hela Skåne, men mestadels runt Öresundsbron. Mycket på tågen. Och där är ju hunden den bästa hjälpredaren vi har, i alla fall på tågen. Så de flesta beslagen som Sack har varit med om, det är ju på Öresundstågen. Det är där han är som bäst tycker jag i alla fall. Men även i personbilar är han jätteduktig. Niklas och Sack belönas för sitt samarbete vid en prisutdelning på Hundmässan i Stockholm den 13 december. Vi ska få ett pris där och få ett plakat och Sack får ett stort ben. Och sen så får jag och Sack även ett resestipendium så vi kan ut och resa och se om vi kan åka någonstans och titta hur de andra tullarna jobbar i andra länder kanske. Än en gång, grattis! Tack så mycket!